men det är när tjejer, eller främst tjejer, jag vet ingenting om de transsexuella, men när de vill ha en ursäkt att lägga ut en negobild på Facebook, och då tar de till med sig engelsk citat, eller amerikansk citat, såhär Glee High School Musical citat. Det är som att om du vill lägga ut en bild på dig själv i ingenting och stå och puta med allt du har, gör det. Varsågod, det är din personliga frihet, men stå inte och tro att du har någon slags kulturellt intellekt och bara lägger till så här citat, för att det är, åh, det är så fult. We all feel a little fucked up sometimes. I gave you my heart and you gave me no breakfast. To be somebody you have to eat somebody. Ja, så såg det ut. Och då kan man ju tro att när man har hållit på med den här klasströjan i ett halvår så blev det något bra till slut. Men nej, inte det. Vet ni vad det stod på den? Jag har gömt den hos Linda för att jag inte vill att någon ska se på vad det står. Vi var så kreativa att vi inte kunde komma på något motiv. Nej. Nej. Håll med torrfäste. Nej, men vi ska sätta punkt för idag då. Hej då, ha det bra. Oj. 1, 2, 3. Ebba, vad brukar du säga när du blir bekväm? Och när du inte vet vad du ska säga? Säg vad du vill säga till alla på YouTube. Tack så mycket för alla att ni gillar mig. Så jävla fel! Vet ni vad jag är lite ledsen över? Den där jäveln! Att allt man äter har börjat bli onyttigt. För minns ni åldern när det var liksom, då var det godis, chips och Coca-Cola som var onyttigt. Men nu när man har nått min ålder, då börjar fan allt spåra. Vill jag börja vitt bröd? Nej, ja. Ja men gud, det är jätteonyttigt. Ja, fy, du kan inte äta det. Usch, du spyr. Hur i all sin dag kan en macka vara onyttig? Samma sak med potatisbullar som jag börjar äta ganska ofta. Vill jag bara äta potatisbullar 2 dagar i rad? Ja. Ja men William, det kan du inte göra, för det är jätteohälsosamt, du kommer dö. Det är ju mat, mat is good for you. Det är maten som man ska äta upp innan man får äta det som är gott på riktigt. Det är det obligatoriska. Om den obligatoriska maten ska bli onyttig, vad ska man äta då? Frukt? Nej, det innehåller massa fruktsocker. Nu svettas jag ihjäl. Jag fick en kommentar för ett tag sedan där det stod: William, vilka fina tänder du har, använder du tandbalsa? Okej, inte tandbalsa, men det stod så i alla fall. Och jag vill bara berätta att så är inte fallet. För att för ett tag sedan kom Marcus från vår klass fram till mig på skolan och han sa så här: Hej William, dina tänder såg så jävla vita ut i din video, så ser de ju inte ut nu, så blev du sponsrad av Colgate eller? Jag har så sjukt otroligt jävla skittråkigt. Ursäkta svordomarna, men jag är hungrig. För nu är det sportlov. Shit, jag har inte sportat något. Jag kan gå ut och åka skrana med mig själv. Nej, nu går jag ut och åker skrana. Vänta, vad sa du? Det är ett hopp i mitten, var försiktig. Ja, ja. Ska man ta hjälm kanske? Då går vi. Och satan vad det blås. Åh gud vad hackigt. Kranen är redo. Åh, nu tar det. Jag älskar att springa med jag och mig själv. Okay. Se upp Sverige, för här kommer brunisen. Tjingelingeling, vad ska du med de här CP-låterna? Där var den nervös. Tjingelingelingeling, här glider kingen in. Au. Och vad kallt på tungan. Nu fick jag lite astma. Åh, vad skönt. Få andas lite. Åh, jätte! Inga händer! Kolla, inga händer! Ja, hej. Jag känner, pappa, kan du komma och knäppa upp min hjälm? Nej. Jag får väl ha på mig den då? Har du tappat känslan? Vad har du gjort mellan ögonen? Ja, det växte väl ihop. Chokladkräm. Choklad, det heter Nutella. Tappar man inte lite respekt? Nej men på riktigt, om jag kommer hem från skolan och ska sätta mig och plugga matte, det ser ut så här, varenda jävla gång. Så, nu ska jag plugga. I figurerna AB en rät linje, hur stor är vinkeln Y? Hur fan ska jag kunna veta det? Allvarligt, jag är ett litet barn och så kommer de med sån press. Det är inte konstigt att emo-kår är så jävla stort. I'm batting on my nails 'cause I'm as hot as Chris Brown. Brown.
Men lägg av och puffa mig för fan. Nej, nu har jag jobbat så hårt. Jag förtjänar en paus. Kan man duscha i handfatet? Har det hänt något på fejan medan jag var borta? Nej, nu. Vinken av i hur står du i? Shit, jag saknar Ylva från Bolibompa. Är hon kvar? Jo, men den sitter ju på Bolibompa-webben. Jag gillar barn. Nu kommer barnet! Ah! I have already raised a child now, will not do it again. Fluffis! Facebook! Men att plugga hemma är inte så jävla svårt. Låt inte distraktionerna ta över. Fågel, du stör. Orkar inte! De säger att tjejer är smartare än killar. Om jag blir en tjej kanske det går. Tyra Banks hade fan rätt, det här känns fett. Åh gud, jävla fett. Fett med fett, ja. Vänta, vad var de sa på idrotten? Att om man rör på sig så släpps enzymer loss. Och om man rör på sig så blir man smart. Ja, fast det där funkar ju inte. Om jag pluggar intervaller. Biologi, matte, befruktan, aria, maskar, vingeli. Ja, fast det här är ju fysik. Det kanske finns någon på Skype som kan hjälpa mig. Nu ringer Jocke. Ah, it's raining technology, please. What's up, Jocke boy? Vadå fag? Nej, åh, fuck! Get it off me, please, help me, please. Ja, fast nu är det ju så att det här ska ju vara inne imorgon och nu är det ju bara eftermiddag. Så jag tänker att jag tar en liten paus. Nej, nu blir jag jävligt förbannad, ska ni höra. Jag har sexualkunskapsprov imorgon och jag klarar inte mer. Jag håller på att bli vår. Man har fåglarna kvittra och vad ska man förväntas göra? Jo, sitta och studera klitoris. Ja, det får gå som det går. För vem... Ja, vad finns det att veta? Det är in och ut, sen är det liksom... Resten är bara bullshit om det här med befruktning och så. Varför ska man veta det? Man vet hur saker man vet hur man blir med barn och hur man inte blir med barn. Och vad gynekolog är. Och det är bra. Det är bra. Jag ville bara dela med mig av det, för jag känner att jag blir så less. Nu vill jag ha sommarlov. Tack. Hej. Alltså... Jag vill inte att ni ska tolka mitt senaste videolägg som att jag var en arg människa, för det är jag inte. Och jag vill säga att jag är aldrig arg nästan. Helvete. Men jag blir bara så ledsen. Ta inte min juice. Att man ska ha prov och plugga när man inte vill. För livet är så kort och skört och det kan ta slut precis när som helst. Och det gäller dig. Man ska göra det man livet vill. Och jag vill inte plugga och det är så... Aj! Så fula! Bort! Ska man ta på sig en mask och försöka vara cool? Take me like a pig baby, oh, nuff nuff. Eller ska man släppa ut sitt riktiga jag direkt från dag ett? What have you done today to make you feel? Och ska man skaka hand eller är det för nazist-sterilt Tyskland-aktigt? För alltså inte för att nedvärdera mig själv, men alltså min handsvetsproduktion är ungefär lika hög som en lång person som jag tänkte referera till. Hej, William heter jag. Och nu vill inte jag göra någon av er obekväma, men alltså det är oftast på gymnasiet man gör sin lilla snuskdebut, sin lilla sensuella debut. Och man kanske ska klä sig lite ut efter det. Hej allihopa, William heter jag. Kom och köp på mina läderbyxor. Ja, varför inte? Jag ville bara prova läderbyxorna, okej? Okay? Jag visade ju inte Paul Plutt i alla fall. Nej men gud. Förlåt. Men den östra öppnen är ju ibland. Shit, en hatt. Det måste jag instagramma. Woppa, Instagram style. Förr i tiden, typ maj, var det de fina filtren som lockade. Valencia, Sierra, Rife. Men nu är det något helt annat som tar över. Hashtag sen. Hat, hattig, kul hatt. Och det där är okej. Men det finns en gräns. Insta hat, insta red hat, gram, swaggy hat, insta head. Där linjen bör dras. Hat, gram, teen likes hat, cray cray, tang, teen tang, teen follow back, Swedish boy fans, happy the floor, what's the hat, bottet, lekbiten, insta fun, insta could with a beauty contest with this hat, gram, teen cute, I'm so crazy posting hats on my Instagram, teen likes for likes for likes for shares. Nu kommer jag få se alla många följare. Och folk verkar på riktigt tro det. Att det finns folk på andra sidan jorden som sitter och söker på de där askomplicerade hashtagsarna som man har skrivit. Och att man får fler följare. Men nej, om man får det så gör jag ett ultraljud på mig själv. Hey, let's explore the hashtag. And see if anyone posted a picture like that. Oh my god, I did, let's follow. Och nu tänkte jag ta upp det sista sociala nätverket. MSN. Pff, nej, ska jag bara. Vem fan sitter på MSN nu för tiden? Ja, inte jag i alla fall. Det är fan gay.
Vänta, Perra, jag kommer snart. Ja. Vi drar ett streck över det. Nej, jag är bara orolig för oss. För att eftersom de vuxna inte har någon logistik kvar i sina huvuden, de sitter ju bara hemma och... Är det tvingas jag talar med? Ska du beställa en sån här abtronik? Ja, det kan behövas i såna här tider, vet du. Så hänger det på oss, ungdomarna. Och om det ser ut så här nu, 2012, hur fan ser det ut om något år? Hur ser samhället ut då? I got this.